Hej! Jag vet inte hur ni andra gör er musik, men jag tänkte berätta lite hur jag går tillväga. Jag programmerar helt enkelt trummorna först, men det är ju egentligen lite fusk för att man kan låta dem gå i fyrtakt eller tvåtakt eller åttondelstakt. Däremot får man ju programmera in cymbaler och sånt där så att de ligger lite rätt, så att det kan bli lite driv i låten. Ja, och sen lägger jag på ackord. Och det är ju väldigt viktigt att de hamnar på millimetern rätt ställe, annars så halkar det efter eller halkar före i takt, vilket ändå kan ske ibland när jag slarvar, men jag försöker få det någorlunda i alla fall. Det ska ju gå att lyssna på i alla fall. Jag är inte lika petig som en del, men tyvärr, men ja, jag tycker att det duger. Ja, och sen gör jag som så att jag lägger på basen efter ackorden för att få det att stämma någorlunda då. Allt detta görs då i Fruity Loops, ett musikprogram jag har. Sen lägger jag på eventuella slingor. När hela musikbakgrunden är klar så sitter jag och lyssnar på den och försöker komma på en sångmelodi. Och ja, först till vers och sedan till refräng. Och sist då skriver jag text och sjunger in och slänger upp det här på YouTube. Och hoppas att ni i alla fall kanske, ja, lyssnar till detta verk. Ja, nej, nu körde jag lite kortfattat här om hur jag gör musik. Förr hade jag ju synten istället och då hade jag 6 kanaler. Jag gjorde på liknande sätt. Ha en bra helg. Hej, hej.